Jump Vi är tillbaka med ett fullmatat avsnitt av Hockeypodden Tugga Puck. I dagens avsnitt ska vi snacka panikvärvningar, Tre Kronor och vi ska blicka fram emot kommande SHL-matcher. Jag som leder skutan här i kapitensätet heter Fredrik Boberg och är med mig i soffan idag Timothy Harold, Jonas Junland och vi kommer gästas av Kristoffer Ren lite senare i programmet. Eh, vi fick 17 minuter där, Jonas fick ett sms om att du hade en träningscykel som var på ingång. Eh, har du tagit rygg på Dick Axelsson och ska cykla dig till en comeback eller? Ja men jag såg att Dick gick väl en eh, hundratusen steg vid något tillfälle och, och sen eh, promenerar mycket en sommar och spela hockey i Allsvenskan så nu har jag köpt en cykel eh, med, med någon typ av eh, spel till då liksom så man kan tävla mot andra via sin iPad eh, så jag ska sitta och svettas hemma i gillestugan eh, förhoppningsvis eh, ha lite roligare än att bara sitta på gymmet och glo eh, tror inte det räcker till en comeback men, men vi får väl se Det räckte för Dick, vi får se hur långt det tar dig Vet du vad? Du kommer kunna fortsätta äta de här stora måltiderna. Ja. Det är som är belöningen. Ja men så är det ju. Och Sen är det ju lite tragiskt för jag har ju ett gym i garaget, idrottslabbet och hockeycentret. Så jag har ju tre möjligheter i ägandeskap att, att gymma. <laughs> e, och, och nu har jag köpt ett fjärde ägandeskap här i, i en egen cykel i, i huset. nu har jag i huset, garaget och två ställen i Linköping. Det måste vara en ruskig klassiker. Ja, så, så vi får se här vad som händer med formen. Måltiderna är lika stora, träningen är lika lite. Vi får se vad som händer. Jag har fan tittat på sådana här cyklar, det känns jävligt intressant. Yes. Ja. Ja, ja, men man vi lämnar den. Ja. Ja. Ja, men, kan Vill vi spela vi med väl så får alla varsin sen. Ja. Mm. Vi kickar igång alla fall avsnittet där och <laughs> ja. snackar lite hockey, mm. uh, inte det är sportcyklar. Uh, vi var inne på det lite i senaste avsnittet att, uh, det, kanske, att det var på gång uh, att Robban skulle få gå och bara några timmar efter inspelning så blev det officiellt också här efter hans härliga Uttalanden. Mm. Eh, vad säger vi om dem? Vad säger vi först om själva uttalandet? Ja, eh, jag vet inte om man ska säga, det klart att det var lite klumpigt och sådär. Sen kan man ju precis som Roger Rundberg säga att man kan välja att tolka saker och tycker jag väl att vi kanske är lite dåliga på överlag i hockeyns värld och kanske i världen överlag. Liksom att man, man vill gärna tolka folk på det värsta sättet. Sen tycker jag att uttalandet i sig var väl ganska klumpigt om man får tänka lite kanske på om man säger, jag vet inte vad du säger Jonas. Nej men Robban kliver lite grann i klistret så att säga. Han han vill nog inte så illa med det eh, utifrån att eh, media tolkar allt hårt, Det håller jag med. Och det ska man, alltid vara det värsta. Man, man klipper ju ut också bara, jag skiter i alla sporter, man tog ju inte med någonting Nej, av det. Och sätter övriga. det som rubrik. Och sen så är det många som inte ens läser någon text eller lyssnar och sen blir Nej. det vad det blir. Sen ska man ju säga att det var för dåligt och klantigt gjort. Eh, det vart för hårt straffat tycker jag. Eh, men sen var det ju, och, och vi diskuterade ju det här lite grann i en sms-chatt också. Och, och jag hade ju lite grann take dagen innan det, det hände. Gjorde han det här eventuellt lite med mening liksom? Är det lite eh, Nu säger inte jag att det är det, men kan det vara lite tjurigt där uppe att det inte har funkat under året? Så att det här var den lättaste utvägen både för Robban och för föreningen Det är väl ja. det jag har funderat lite grann på Tänker jag att det var lite nästan planerat av Robban Nej men det, det kan väl också vara lite undermedvetet alltså... Att han inte trivs så att... Han inte mår bra, bra i sin livssituation liksom. ja, Jag är mer på det undermedvetna. Ja, ja. Jag är inte på det medvetna utan mer att undermedvetet så, så någonstans gick topplocket och han sa det här i, i något som han inte hade gjort om han hade varit lugn och harmonisk. Eh, och det vart ju väldigt hårt. Sen är ju, eh, det är väl ett lag som skattar sig lyckligare här tänker jag. Ja, precis. Vi ska komma in lite på det här sen. Men det jag tänkte säga att du som har träffat Robban här, han har ju också en speciell ton. Eh, och vet man inte om det så låter det ju ännu hårdare. Eller vad, vad säger du? Hur är, hur är Robban? ja men Ganska är... sarkastisk kanske? Och, ja, ja, jag känner han ju inte jätteväl på det sättet. Men du har träffat jag träffade honom han på SHL-träffar och jag känner ju Klas Östman väl mm. som har coachat med honom och Roger Rönnberg i, i en framgångsrik trio i Frölunda. Och de är ju väldigt raka och ärliga och roliga och jargongen är ganska komisk och, och, och rak liksom så att eh, ur mitt perspektiv så är det här en sån grej som borde komma ur Robban Olssons mun. Eh, sen, sen som sagt så fel tolkat och, och onödigt hårt. Ja. Till Robbans försvar där ska man väl säga så här att det han sa efteråt var ju att ja men support så jag inte kan påverka och sen han avslutar ju den här korta intervjun med P4 Norrland eller vad det var med liksom ja men kom till hallen så kommer vi nog börja ja. vinna igen och, typ. och liksom så här, så det var ändå lite peppande men det togs ju lite... Ja men sen förstår man ju frustrationen på många sätt också. Man har varit där uppe och levererat första guldet på tio år och sen börjar det pysa lite och kommer lite kritik från höger och vänster och man har liksom haft en backsida som har varit väldigt skadedrabbad och resultatmässigt kanske man inte har kunnat påverka så mycket. Och så kanske man får lite kritik från höger och vänster och man mår kanske inte helt 100% som vi sa där. Det är lätt att det pyser ut saker då. Ja men så är det ju. Och sen lite grann ur perspektivet att man kan ta vad man vill. Man kan ju välja att ta det jag sa, att vad det här medvetet då tar man den här rubriken och sen så skickar man den till Sportbladet och sen så vill de tjäna klick. Mm. Eh, och då står det Junland sågar Robban Olsson. Men det är inte så det funkar i verkligheten när man lyssnar. Eh, vi är lite för hårda på att döma. Sen är det så att i svensk hockey har vi fantastiska fans. Eh, det är många som går på matcherna. Mm. Eh, och man ska vara väldigt försiktig kring vad man säger för att eh, någonstans behövs ju alla för att maskineriet SHL ska gå runt. Jag hör dig. Men mm. då tar vi Roger Rönnbergs snälltolkningsväg då i alla fall och ger Robban lite äh, empati. Okay, ja, men eh, men vi. ja, vi, vi var inne på lite där. Ja, Frölunda jublar sa du. Eh, vad, vad får man göra egentligen som sparkad? Alltså, jag tänker så här att Skellefteå betalar ju honom, han har ju ett kontrakt där och, och, eh, jag förstår att han blir entledigad från, från liksom sin, sin roll som tränare. Men har man rätt till att och spendera sin tid hur man vill? Ja men det skulle jag säga, nu har han ju fått sparken mm. så, så nu kan han ju göra vad han vill och jag skulle säga att rent krasst så kan han väl säkert börja jobba för Frölunda imorgon om det är så. Ja. Sen gör han ju inte det för de är inne i en säsong och de ska avsluta med Roger Rönnberg. Däremot så är det mycket lättare istället för att lägga timme ut och timme in på att ett lag, kolla video, förbereda sig liksom minutiöst för att Skellefteå ska vinna SM-guld, så kan ju han börja ringa lite nya spelare, han kan prata mer med sportchefen i Frölunda, han kan fundera på om han ska flytta lägenheten lite tidigare och vara redo när försäsongen går igång. Så att det är klart att jag tror ju inte att det var meningen att det skulle bli så, här, men det är klart att det är en jättefördel för honom att kunna börja förbereda sig på för vad han ska göra nästa år. Mm. Jag tänker så här, man har ju hört om en del Spelare som inte har fått sparken men blivit satta i frysbox och nästan såhär uttvingade Jag tänkte något liknande så här. Men, men du vet de får träna bara med juniorlaget och de måste komma in varje, varje dag och få träna och liksom vi pratade om KL där, att man var tvungen komma till Men, men Sundström kan man, kan man, i Frölunda så... till exempel för, ja, förra exakt. året, han, han, han existerar liksom inte på 6-8 månader Nej, och nu vet jag inte vart han är. Nej, men Skellefteå skulle kunna ha ta tagit den vägen också, att vi, vi sätter det i juniorlaget, du är inte längre en del av A-laget, då hade han ju behövt sitta där uppe Ja. Komma till jobbet och, och liksom, eller vara någon typ men jag av tänk, ledare. Ja, men precis, jag tänkte lite så här, stå i fågen och kränga 50-50 lotter. Eller, <laughs> ja, eller, <laughs> men jag tror att Skellefteå i grund och botten, de vill det här paus. lika mycket. Ja. De vill inte ha Robban Olsson slanga korv i pausen utan de vill också börja fokusera på, okej okay, nu har det inte gått som jag har velat, kan vi köra det här året ut och börja bygga också, För nya framtiden utan Robban Olsson. Så ja. Jag tror bara att det är vinnare i det här, även ja. om det låter konstigt. Ja. Nej Sådär. men sen som arbetsgivare man vill väl inte liksom om någon, man ska få dit någon annan så vill man väl inte behandla Nej, Man vill även behandla ett ex bra så att säga. Så är det ju, sen får de är chansen här. De har ju duktiga killar i båset. Pierre Jonsson har varit med i juniorlandslaget, varit Aster uppe några år. De har ju killar som säkert kan vara med och ta över det här så att Kul test för Skellefteå att se om de klarar sig utan Robban det här året. Mm. Eh, Timingen är lite blir ju Ja, det blir under landslagsuppehållet. Man hinner ta in Pontus Petterström då som inte en ersättare för Robban, men ett komplement i, i båset. Eh, man har eh, relativt lätt motstånd, i alla fall motstånd från nedre delen av tabellen här kommande veckan. Eh, det är lite det här Niklas Hävelid lösningen som LOS gjorde för två säsonger sedan, man plockade in ansvarig för att komplettera ledarstabben. Ja, exakt. Och eh, Petterström har ju tio plus säsonger där uppe, så, så man har ju den här lite, ja, och andan. Det var den, mm. det här ordet jag, jag sökte efter. Eh, vad säger ni om, alltså, är det bara en tillfällighet att det är en bra timing på det hela eller vad, vad tror ni? Nej men ska man ta beslutet så är det väl jättebra att göra det där och då. Eh, det var ju väldigt högt tryck. Gjorde som... man det i samband med uttalandet, var så jag ja. tänkte? Liksom, eller, ja. ja, jo precis. Sen hade inte det uttalandet skett så hade man väl aldrig sparkat honom. Så är det väl. Liksom. Ja. Man vet ju inte, det kan, man kan ju ha suttit i rum och sagt Robban säger du det här så sparkar vi dig så kan du åka hit och så är alla nöjda. Eller så kan det ju vara att det är tio <laughs> ja. slumpmässiga stjärnor som ramlar samtidigt från himlen och landar i ansikten på folk och sen så är det så det blir. Ja. Så det kan vi ju aldrig liksom Nej. säga någonting om. Däremot så, jag tror ju som jag sa att det är vinnare som kommer ur det här. Mm. Och Skellefteå har ju sin Skellefteåanda så de tar ju upp en ny individ som vet vad de står för och förmodligen gör ett lika bra jobb. Sen är ju inte han lika kunnig som Robban Olsson. Men de kan ju må bättre av att nu knyter vi näven och visar att vi klarar oss ändå. Den där tränaren kan fan vara i Frölunda. Men det känns som det är lätt och rätt att lösa det internt nu och inte plocka någon utifrån mitt under säsong. Nej, det finns ju framförallt inga... Vem ska jag ta då? Nej, Tommy, men, Tommy Jonsson eller? Nej men, eller, men vet du, vi snackade det snackades ju lite om han Mora-tränaren som ryktas dit nästa säsong liksom och skulle rycka honom och betala Mora en säck pengar för de behöver det liksom. Men det kändes ju väldigt ologiskt att göra så. Det men finns men nu, ingen vinning i Nej nej nej. Men nu står de i ett vägskäl här liksom. De har ju två lätta hemmamatcher där Malmö och HV upcoming. Mm. Uh, nu sparkar man ju inte tränaren på grund av sportsliga grunder även om man nästan hade kunnat göra det för de... Det ligger ju lite ja. där också Ja, jag menar jag. Men hur, det. Men är det som... Man brukar kunna se spelare mot slutet när det går dåligt så här, det är nästan... Det är ju inte så, men det ser ut som att de väntar på att tränaren ska bli sparkad och så får man en mulligan och då ligger det på spelarna och visar att så här, nu, nu har ni fått en mulligan här, ny tränare, bla bla bla, nu är det upp till er. Blir det annorlunda för spelarna nu? Är det, en, är det en större press om man tränaren blir sparkad på grund av sportsliga grunder eller känner man spelare eller spelar ingen Ja men lite så, du har ju en, en sportchef och så har du en tränare och de är lite skyldiga ändå mot, mot ansvaret att göra resultat. Och nu någonstans så går det inte nu så blir det mer spelarnas fel att de inte får ihop spelet och vinner sina matcher. För de kommer ju inte ändra grundspel, de kommer inte ändra någonting. De har inga tränare att skylla på att han ska gå till Frölunda så att, nu är det upp till spelarna där och, och visa att de, de kan vinna utan Robban. Och det, det tror jag att de kan göra. Liksom. Jag, jag, jag tror inte vi kommer att se en enda förändring i Skellefteås spel eller att de är, de är ett bra hockeylag. Du tror inte Pontus Pettersson kommer in och ställer saker upp och ner? Alltså? Magic Wand! Nej, Nej, absolut inte. Jag har ändå varit med han här i Linköping också. Det är en fantastisk ödmjuk kille så jag tror han går in och bara gör det han blir tillsagd och bidrar med det han är duktig på. Men jag kan tänka, alltså Robban med den här lite sarkastiska tonen lite när det inte går bra känns det som att Robban kan vara en jobbig tränare så det känns som det kanske blir en bättre stämning i omklädningsrummet och sådär. Ja jag. men Robban är väl lite ur ramen från mm. Skellefteås andra tränare kan jag tycka. Sen gick det ju fantastiskt bra när man vann SM-guld men han mm. sticker ut lite grann tycker jag om man kollar vad de har haft. Mm. Så det kan ju vara att de känner att det, det gick bra men nu ska vi fokusera på det vi har gjort tidigare. Men det är ju som sagt det är bara gissningar. Vi får se vad som händer. Ja. Vi kliver Robin Olsson, vi kommer säkert komma tillbaka till honom senare. Viktig hemmamatch i alla fall. Som jag nämnde, Skellefteå har möte med bland annat HV och HV har ju varit lite aktiva här och i ropet under landslagsuppehållet. Shopaholics. De, exakt. E, värvningar tänkte jag vi skulle komma in på lite och bara för att dra lite snabbt så HV har ju värvat LaLeggia och Jonathan Ang innan men han ska göra debut här också. E, Timro NÖP, Christian Neckve fyller på sin backsida lite. Modo, Tyle Benson och nu ska ju även Carter Ashton vara klar för spel i Rögle. Så jag tänkte vi skulle prata specifikt om dessa och eh, lite panikvärvningar i allmänhet. Vad eh, är det som gör att eh, men, som eh, Jola Ledja och, och, och Christian Näckve båda har stått liksom utan kontrakt här långt in på hösten? Näckve vill väl fortsätta spela i Schweiz som jag förstår och det är ju skadeproblematiken där som måste satt stopp för att han har signat någonting. Sen är det väl de här kvoterna man ska hålla sig efter också som kanske inte Ja. Han är väl kanske inte top tier när, när Schweiz väl Menar du välja... att han går och väntar på att någon ska få sparken och Schweiz-trupperna är väl satta sen Ja men inte riktigt. Det förr var det ju så. Nu har det varit lite mer öppet och de har fler platser, i sex per lag och man kan ha någon extra utöver det. Och sen går det dåligt så är de väldigt lättvindiga och tar in fler. Så jag tror han har väntat. de var nere i Achois och, och testade nu i, i schweiziska ligan och, och de har ju gnällt på hans knäskada. Det var ju där av han inte spelade slutspel. Mm. Det sjukaste av allt är att han hade en klausul i kontraktet med Davos Går de till kvartsfinal så hade han ett år till per automatik. Eller vinner de kvartsfinalen menar jag. Mm. Nu fick de ju stryk i kvartsfinalen bästa av sju. Då, då fick han inte det optionsåret. Det är därför han oh. var free agent överhuvudtaget. Ja. Vi pratar om nu. Ja, mm -hmm. och då satt han ju nyopererad med knän när laget förlorar sjunde avgörande. <laughs> Nej. Och inte får nästa års kontrakt med en knäskada. Det är väl där hans problematik börjar. Ah, Sen alltså, är de hårdare i Schweiz tror jag kring. Vi i Sverige ser mer att ett bra medical staff, de kan fixa det här, de kan hjälpa honom, han kommer göra nytta i vårt lag. Där är han inte en av sex importer, utan i Sverige en del av ett hockeylag. Ja. Och där är skillnaden, tror jag, att han har kollat lite i Schweiz. Det gick inte och nu kommer han tillbaks. tillbaka. LaLeggia tror jag blev mer så här, det gick inte som han ville i Schweiz. Han har suttit och väntat på ett bra alternativ. Han har förmodligen velat ha en viss lön. Lagarna kollar på honom under sommaren. Nej, inte till den lönen. Nu har HV-panik. Ja men ta den lönen, det, det gör inget, vi behöver bara ha dig. Eh, och, och det är lite grann, vi pratade lite om det här med nubben, han handlar och handlar och handlar Jag tänkte att det gör inte HV nu utan har de en plan? Frågan är om de inte eh, har handlat och handlat igen och jag, jag ser inte riktigt kanske, eh, har de panik mer än man tror? Men det är kanske Timman ja. har ett bra svar på. Ja, nej men det skulle jag nog säga att det har börjat infinna sig lite panik där. Jag vet Bobby, Scout lite prospekt Prospects, de kom väl upp till att de hade 14 backar och 23 forwards eller någonting här nu så. Det, det var många det var, gubbar, det var, jag vet inte var, vad som händer med... Det var jättemycket. <laughs> ja, det var jättestor jättestor med sån, vad händer med sån som John Nyberg nu liksom? Nu hamnar väl han ännu längre ner i, i hierarkin. Uh, så, äh, jag vet ja men det. unga killar, ja. Sjöholm och så ja, vidare man... med, liksom, Så att man ser inte riktigt den röda tråden i HV. Och det var det jag trodde man skulle börja göra i år. Och nu känns det nästan som lika kaosartat som det har varit tidigare. Och det är lite synd för det är en förening som har ekonomi till och, Kunna ha ett lugn egentligen. Ja, men det är, är, lite så här, är vi skrapar en trist till och sen om vi hittar tre klöver. Ja, ja, sen om jag hade fått välja en av de här två. Jag hade nog valt Näckeby. Jag tycker han spelar Nekevi. ganska hårt, han har en offensiv. Laledja är ju enbart offensiv och de har ju Kaski om han kommer tillbaka från sjukdom. Jag menar det är ju... Någon gång i livet har man ju själv varit en minusmaskin där man är inne på lite för mycket mål bakåt en säsong. Och, och sätter ihop Kaski och Laledja så tror inte jag att de har några backar på isen utan då är det fem forwards. Ja, alltså, jag Seppel är så Seppel var på tillbaka nu också i förtid. Ja. Kaske och jag har ju spelat tillsammans innan, eh, gjort det bra. Men som du säger Jonas, också i den situationen är jag så hade man ju hellre tagit en kanske en defensivare pjäs. Eh, ja, jag har ju fina offensiva eller, ja. också Man hade med, behövt ett lugn känner jag bara. Ja. Men vad, vad tror vi kan förvänta oss? Alltså båda hade ju relativt lika eh, säsong i, i Schweiz med ungefär 0,5 poäng per match, ganska bra ändå. Eh, vad, Nej, inget. Har gjort det bra i ligan innan, vad kan vi förvänta oss? Ja, jag skulle bara vilja säga... Om vi börjar poängmässigt, vilket är lätt att liksom ja, kvantifiera. 0,5 poäng per match i Schweiz tycker mm. jag Necki, det ligger han bra, för han, han bidrar. LaLeggia hade behövt vara runt 0,75 poäng per match för att han ska bidra, tycker jag. Uh, och, och sen så i Sverige så kan vi inte räkna med att Näkyvä kommer spotta in poäng, men i Timrå tror jag ändå han kommer få chansen i PP ja. direkt. Och jag tror det är en bra fit för honom, så jag tror han, han kommer göra bra ifrån sig generellt. Uh, Laledja kommer vara offensiv, hans största bekymmer kommer bli att producera lagom mycket och kunna bibehålla en defensiv, tycker jag. Mm. Ja, så är det men, äh, ja jag vet inte, det nämndes ju inte här så klart för att han hade redan kontrakt med Timrå men det stora, stora, stora grejen är ju ändå kapanen, att han kommer tillbaka. Det måste man ju ändå se som ett nyförvärv för honom. hade man väl inte räknat med när han väl började spela där borta. Nej, uh. du tar över programmet. Ja. Ja. Nej, jag ber om det är ursäkt. Är det det nästa, ja, ursäkt. Det var nästa ja. punkt här, precis. Ja, men ja. han, han, han... Han har gjort tolv matcher i NHL, eh, två assist, tolv minuter per match ungefär i istid. Mm. Och har väl, de har väl varit nöjda med honom vad man förstått. Var, varför, eh, varför kommer han hem nu Timman? Jag vet inte, jag tror inte att det här hade hänt i någon annan setup än, än den som de har där med pappa sportchef och eh... Eh, Jocken är som coach där. Jag kan liksom inte se någon värld där den 21-åringen som får spela ändå 12 minuter. Det är inte de här 7 minuter och sen Helfie Scratch. Han har ändå spelat de här 12 matcherna. Jag tror att han har suttit ut en match. Eh, han knäppte iväg 13-14 skott på mål. Sen, som du säger, han är med och bidrar. Han har en lön på 900 000 dollar eller någonting. Det är också ganska mycket pengar. Jag vet inte, familjen kanske har det gott ställt så pengarna kanske inte liksom är är någonting som man behöver tänka på. Det. Men Jag tycker det är sjukt att se en 21-åring vända hem så Det är ändå du, lite vågat. Du menar att det är hans val eller? eller du menar görs, att, görs det i dialog med klubben? Ja, ja, men, ja det är klart. Äh, det är, klart, alltså, är att det, klubben då? Ja de har ju fört en dialog, mm. eh, Kappanen med eh, Montreal, sportchefskappanen. Och kommit fram till att det här är bäst för hans utveckling. Och de har ju klart timmar och legat på för att de vill ha hem honom. Och mm. vi kommer sätta honom i här miljön, han kommer igenom det här, han kommer få speltid, han kommer spela alla situationer. I Montreal har ingenting att göra om någon, med något slutspel någonting ändå i år. Uh, nu såg vi att de slaktade Buffalo här igår men det har ju inte saken att göra för de är lika dåliga de, men så att det är ju säkert bättre för hans utveckling men ändå se personligen att Oliver tar beslutet såhär, ja ah, men jag flyttar hem till SHL för det är inte säkert att man slår sig in i NHL nästa år liksom. Kan grejer och när en grej man ändå har en fot inne, jag vet inte. Ja, jag ser det ur en ja. helt L annan synvinkel. Han ja, är ju fortsatt skadad och sådär och.. Ja men jag alltså ändå, det... ändå vågat. Det är inte alla 21-åringar som liksom tar ett sånt beslut även om man har bra rådgivare omkring sig om man väl har en fot inne. Men ja, jag, jag tror inte det är han. Jag tror att de är överens om att det här ska ja. hända. Montreal tycker att det är bäst för hans utveckling. Han är för gammal för att ha nio matcher Ja. Annars hade han fått sina nio matcher och åkt hem i alla fall. Jag tror bara att de känner att vi kommer kanske inte gå till slutspel, vi kommer kanske inte ha det vinnande laget vi har på i år. Han kan lika gärna åka hem och utvecklas, komma med bra självförtroende, dyka mm. upp nästa år när vi har ett bättre lag, värvat någon ny, våra unga spelare mår bättre totalt sett. Så jag, jag ser det som jättenaturligt att han ändå nästan hälsosamt att de har gjort den här dealen. Jaja. Han vill hem, de tycker att det funkar bra. Det gillar jag, jag tycker det är jättebra. Inte tvinga kvar han. 12 minuter det blir 9. det blir 8. det blir AL. Ja, det blir upp, nej, nej. det blir ner. Eh, jag, jag, jag ser det som en hälsosam grej. Sen, jag håller med dig att det är lite udda att det gick 12 matcher, eh, men jag tror det här blir bäst för honom eh, i längden. Och det är klart att, nu ska jag inte säga att han garanterat speltid, men, men i Timrå som ändå, de har inte så bred spets. Han kommer gå rakt in där och bidra. Ja, hundra procent. Som, som du säger, det är det hälsosamma men ändå, det är ändå ett tufft beslut. Och det, man har, jag kan inte påminna mig om någon gång jag sett någon ta det här beslutet och att man har spelat så pass långt in och spelat så många minuter ändå. Det är inte han, är jag Jo, det är klart, men det, jag har ju inte sett unga spelare, att det har hänt så med unga spelare tidigare. Och jag tänker att det är setupen just med sportchef och tränare som gör att det blir så. Hade det varit en spelare från Linköping till exempel med ingen anknytning till sportchefen och tränaren så tror jag kanske inte att dialogen hade gått på samma sätt och han hade blivit kvar. Nej, men men. Vi vet ju inte och nej, vi tar nej. vi bystet som exempel, han är ju kvar där borta nu och kör på och, mm. och, och så vidare så att vi, vi vet. NHL-klubbarna har alltid en plan och ja. de håller sig till den planen och, och jag ser det som det här visste nog de att det kunde hända och de ja. var förberedda på det, både Timrå och, och Kappanen också. Ja. Så, så jag, jag ser det som jättenaturligt och bara för att knyta ihop säcken någonstans så har man en liten off-season säger vi, eller mellan-season i landslagsuppehållet, Timrå har ju gjort en jätteförstärkning på totalen. De andra är mer såhär, vi har tagit in spelare lite i panik slash ångest för var vi ligger. Timrå har ju förstärkt sitt lag, de ser helt ja, plötsligt bättre ju ut. Kvalitet. Men varför inte det naturliga steget ner till AHL då om man tänker med den här långsiktiga planen och mer speltid och, och sådär då? Jag det tror jag var dealen från början liksom. det är NHL eller SHL men, men oftast när man väl har kommit så pass långt att man är man inne i omgång 15, 14, 15 där så blir det ju naturliga AHL, NHL. Mm. Så nej men det, det är lite fräscht får man väl säga att det, att det händer. Mm. Mm. Ja men lite nytänkande. Ja, ja. Vissa har jätte AHL, vi har bästa coacherna, vi har det här, du kommer utvecklas, vi tar hand om dig. Medan ja. andra kan vara så här ja, vi har inte haft det här AHL-laget så länge, vi kanske ska byta AHL, men det är inte den miljön vi vill ha dig i. Och sen sa har man en trygg motpart där de känner att Timrå är det. Frölunda är ofta det. Ruggla var det där med Abbotts och ja. med spetsen. Då har de trygga... Och då är det så här den här punkten är trygg och godkänd. Ja, där men Det, det där är det jag menar med att de litar på sportchefen och litar på tränaren för att det är, liksom, det är gubbar de känner igen. Hade det varit, det var inget ont mot Klas Östman, har varit Klas Östman och, och Jakobsson, det kanske hade varit Dialogen kanske varit annorlunda, man kanske inte hade litat lika mycket på dem för de är, o de är lite mer okända för den här klubben. Det är det vi inte vet men jag håller med dig just det. Ja, det är det resonemanget. Ja. Intressant med... Ja. Men Politiken. Brannsig Nygård han gick emot Iceman Ja det är ju mer <laughs> veckan om du frågar mig, att man inte ja. kanske följer sin nhl klubs direktiv. Ja. Sätta sig på tvären är ju... Ja. men han har varit en frisk fläkt för Skellefteå så att han kommer få en bra säsong garanterat. Men då kan vi i alla fall tro att det här är gjort i, alla fall i samstämmighet med, med Montreal och man har lagt upp, mm. man har en idé med vad som ska hända och sådär. Vad kan vi förvänta oss av Kappan då under en säsong? Är det upp mot en poäng per match, spelare eller vad, vad tror du? Ja, från mitt perspektiv så är jag ju ruggigt osäker på om han kommer producera en poäng per match. Men han kommer ju definitivt gå in och Det gör, ju, det gör ju väldigt, väldigt få i ligan, det var bara två stycken som gjorde förra säsongen. Mm. Så, ja. det, jag tror inte att han kommer gå in och bara fullständigt dominera, men jag nej. tror att han kommer gå in och bidra till att de blir bättre hockeylag direkt. Ja, ja men så är det ju. Det är väl, han blev väl direkt en av deras tre bästa forwards. Sen är ju Dalén tillbaka här nu också, det är positivt för dem. Från, det var väl någon järnskakning där jag gissar på. Det var tyst under tio dagar. Det är väl järntrappan. Men han tränade igår i alla fall så de har ju ett slagkraftigt offensivt lag här nu. Och det får mig in på veckans spel här som jag har ruskat fram i samspråk med er också. Timros offensiv ser ju klart bättre ut under kapparna kommer in Dahlén skadefri, man har Hartman, Emil Pettersson. De är ju väldigt tunga framåt här och sen nu när man spetsar med Näckeby också så spetsar man ju Offensiven bakifrån. Och så möter man HV på hemmaplan som har haft en lite sämre defensiv om vi ska vara, vara snälla där. Man har spelat med 12 backar man har inte fått till den här kontinuiteten. Och det här spelet vi har plockat fram här nu är Timrå tillsammans med Brynäs. Brynäs möter Linköping hemma. Linköping vart Ganska slaska i spelet. Det är mycket mål framåt, det är bjuds på bakåt medan Brynäs har varit stabila, producerat mycket chanser. Det varit en offensiv... Ett offensivt krafthus får man nästan säga. Och det vi har kombinerat är att Timrå tillsammans med Brynäs ska göra över och halvt mål. gör de alltså sex mål tillsammans, tre mål var eller 4-2 så sitter det här spelet. Och där får vi till 2 gånger pengarna av Expekter. Uh, och jag skulle nog spela det här oddset ner till 1,70 kanske så att de har ju kryddat på det riktigt bra. Riktigt, ja. riktigt bra. Ja, Coolt spel då. jag ja. måste ändå säga det. Du är ju lite av en tänkare Timman. <laughs> jag, jag, jag är mäkta imponerad över din kunskap och vad du sitter i men ja. det är för komplicerat för mig ja. alltså, jag, Kan man inte bara välja typ en målskytt eller något? Är det inte enklare att bara... Men släng in en målskytt då, om du är lite sugen. Nu? Ja, ja, kör. Jaha. Har du något på... Eh... Ja, men jag gillar ju kalva på grön bete alltså. ja. HV har ju en ny offensiv spets i, i Mr Ang, ja. som kommer från Schweiz. Jag, och tänker och så. jag tänker att man vill alltid visa upp sig första matchen, så skulle jag få välja bara en så petar jag han in en balja direkt. Ja men fan, ska vi slänga med den då? Vad, vad tycker vi expects att sätta för på den då? måste ge 5-6 ja, gånger. 6 de... gånger? Ja. Äh... Borde de få kunna bjuda på? Det säger vi, snabb. Sex, sex gånger! Ja, sex gånger pengarna Snabb huvudräkning, det får de lösa. Ja. Vi har ett par timmar på oss ja, ja, men den tar vi. Men det är jättefint. Då har vi den... Då jobbar vi mycket mål helt enkelt i Timrå ja, vi så att det smäller åt båda hållen. Såhär 5-4 historia. Jonas så, fortsätter ja. hylla Jonathan Ang, så gjorde han i förra avsnittet. Ja, men jag gillar också. den! Ja, ja, jag gillar den! Fan. Det, det kan komma upp och bita mig och sen så är jag ju självutnämnd överexpert i, i, i den här stugan generellt då. Så nu går jag på någonting helt nytt känner jag spontant, helt ogenomtänkt. Så går det åt helvete så så, så får ni ringa mig personligen. Ja, fast du har ju haft feeling två gånger här när, när vi har pratat eh, om det ska bli mycket mål eller lite mål i en match. Ja. Du har varit på ja, rätt sida båda behågen, gångerna. Verkligen. Ja, men jag jobbar ju mycket feeling och sen så vi pratade lite nyförvärv där och honom har vi diskuterat tidigare. Jag gillar ju kanske honom mer som offensiv än Än och ta en back som offensiv så det tycker jag ändå HV har tänkt lite rätt. Ja. Då bryter jag in här bara med att spelen finns på Expect. Vi får hoppas att sex gånger pengarna också finns där. Oj, det spelen finns på Expect, det är 18 års åldersgräns och har man problem med sitt spelande finns stödlinjen.se att tillgå. Mm, mm. Jag tänker vi kliver vidare lite här med panikvärvningar och jag fick en liten tanke här, sen insåg jag att det var ganska mycket researcharbete men, men kolla lite historiskt sett så här, ja men har det hjälpt? hjälpt. Att eh, fläska på sådär och då gick jag ju till HV då och kikade om eh, två säsonger i alla fall Där det har eh, kanske gått lite olika vägar och sådär men Men om jag säger så här Jordan Murray och Miska Sikonen är det några namn som ringer några klockor hos herrarna? Ja det skulle jag ändå säga Timman, vad säger du? Jag känner igen Miska men, ja, men den där jag första Jag känner igen den andra! <laughs> <Ja>. <laughs> Miska tror jag var i HV va? Ja, båda var i Men det var säsongen 20, eh, 2020-2021 när de åkte ut så klippte de de här från KL och från Finland med ungefär en tredjedel av eh, säsongen kvar ja. och eh, det färgade väl inte nämnvärt utan det var väl mest eh, ja. jag jag pengarna i sjön. Murray, heter han det? Ja, Jordan Murray eller Murray. Jag, jag kommer ihåg när jag satt och tittade på det, han kändes väldigt oengagerad. Han flängde framåt. det var lite som Cameron Schilling tycker jag när Djurgården åkte ut. Att Du tar in en back, det flängs lite, det är lite halvflashigt, det var inget ansvar i spelet utan bara, och det tycker jag är farligt med panikvärvningar i att Bryr de sig överhuvudtaget om att laget kan åka ur eller om vad bara är för en paycheck och det var smidigare att spela i KL mm. Så det är, den där kommer jag ihåg och tyckte att det funkar inte alls. Sen tror jag att han har gjort väldigt bra ifrån sig efteråt i Tyskland, men, Det ja. har jag inte kollat upp, men Nej. då funkar det inte. Men eh, en gång det funkade lite bättre eh, var ju säsongen eh, 2022-2023 och så har vi riktigt dassigt till och med ungefär 20 matcher kvar så plockade man in Nick Shore och Oliver Kaski. Båda är ju kvar i ligan idag, mm. Kaski i HV och Shore i LHC. Då gick man ju på jätterush istället och klarade ju kontraktet med 6 poäng till godo. Togs upp där i Ingemansland då plockade de båda från Schweiz. Så då har vi ju att det flög istället. Så min fråga är ju lite till dig Jonas då som har spelat och då har ju spelat i Linköping senaste åren där vi har varit i Ingemansland och det, det har varit lite värvningar sådär. Vad är känslan när det kommer in såna här sena panikvärvningar inom situationstecken? Ja. Hur ofta lyfter det? Hur ofta hjälper det? Ja men nu satt jag här i mitt eget huvud och tänkte för en gångs skulle det är ju inte min starka sida utan jag brukar, det brukar komma ut över läpparna och sen brukar jag köra tanken efteråt. Eh, ja, men både ja och nej, alltså jag skulle kunna ha några positiva kring Kent McDonnell som vi tog in något år. Jag eh, tycker att han verkligen eh, hade de ledaregenskaperna och han var den individen som laget behövde. Jassi Ikonen som var inne och vände en sväng som sen hamnade i Färjestad. Honom hade vi behövt behålla det året för att kanske eventuellt ta oss till slutspel. Sen har jag ju några namn i mitt huvud som jag tycker kanske inte bidrog på det sättet och kanske varit mer av ett störningsmoment Det jag typ tänkte lite som Murray där att kanske lite mer för sin egen skull. Det har inte gått bra där de var, de ville visa upp sig för ett nytt kontrakt. Och jag tror att det du behöver är ju att hitta en individ som är så bra i, i sin grund som människa att de är där för att hjälpa laget att hålla sig kvar. Och har man det ingångsvärdet då tror jag att det är en fördel. Har man det andra ingångsvärdet då tror jag att det är en nackdel. Och jag tror det är jättesvårt som sportchef att hinna analysera det ibland. Men där skulle jag säga att för mig är där är framgången eller inte framgången om du frågar mig. Att det, är du menar, personen... det kanske inte liksom lika mycket, det är klart man måste vara duktig på hockey också, men att det är personen och inställninghetsfrågan som är, är nyckeln till... till... Ja, men det skulle jag säga, ta Kent McDonald som ett exempel, det var ganska många år sedan, men trygghet. trygghet. Han var trygg i sig själv, mm -hmm. han, visste att, han visste hur det SHL fungerar, han, han var i omklädningsrummet på ett visst sätt, han, han spelar på ett korrekt sätt, då bidrar det till att du får den känslan själv, för vi är stressade vi har förlorat mer än vi ska, vi mår dåligt, omklädningsrummet fungerar inte som man vill. Får du in en självklar individ som hjälper dig med de bitarna, då blir det bättre på isen. Då har du mer nytta av en, inom situationstecken, lite sämre spelare, men bättre individ. Mm. För de hjälper laget dit. Alexander Johansson, han kom in från division 1 ett år, han hade också den typen av kategori människa, och det hjälpte oss när vi var där. Så det är så jag skulle värva om jag var sportchef. Mm. Ja, kanske inte så tidigt på säsongen, men i alla fall senare. Tidigt på säsongen kanske det finns andra grejer man tittar på, det vet inte jag, jag har aldrig varit sportchef. Men just sent i säsongen, med 20 matcher kvar och neråt, då är, ja. verkligen är det verkligen inne ja. i... Det, ja. Mm. Ja, det är roligt att du säger det. Man kanske stöpar dem lite mer i Det Ja, ja. är roligt att du säger det, för man pratar mycket om att man ska värva spets, ska värva spets, vi måste värva spets, vi måste lösa poängproduktionen, målproduktionen och så vidare, men... Det är ju som du säger, där, det är ju inte riktigt i den änden man borde börja kanske med ett lag som går tungt. Nej, så är det. Och sen, jag, jag tycker att som sportchef i den rollen, nu har jag varit spelare i den rollen, men, men i sportchefens roll, kanske fråga laget typ, hur, hur är det i omklädningsrummet? Hur är det? De tittar mycket på annat och kanske glömmer, vad är det jag behöver ta in som hjälper oss där vi är nu? Eh, och, och det har blivit bra när man har gjort det tycker jag, från mina egna erfarenheter. Eller plocka bort kanske till och med ibland? Ja lite så. Som behöver, äh, mm. Lämna gruppen om ja. man ska hålla det. Och, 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 jag menar man kanske inte ska bränna ut namn på det negativa liksom och en annan har ju haft problem med vissa säsonger. Men det går ju upp och ner och, och man har olika sinnesstämningar och så vidare. Men man vill ju kategorisera sig som en bra lagkamrat mm. och de bra lagkamraterna som har kommit in de har bidragit mer. Det är så jag skulle vilja säga. Mm jag oftast i ett lag som går dåligt så är det väl de här psykologiska knutarna som behövs lösas också, så att det inte kanske är så jättemycket själva hockeybiten. För det, mm. den finns där, alltså, ja. har man kommit till den här nivån så, så är man ändå bra hockeyspelare som du säger. Och... Ja, men det skulle jag vilja säga och det är liksom, <coughs> vi hade ju två under samma säsong, två finländska spelare som kom in eh, och en bidrog massor och en kanske drog lite energi för att det kändes som att man skulle överprestera utifrån att det inte hade gått bra innan och mitt jobb är att visa upp nu att jag platsar i SHL, jag är bra nog att spela här. Mm. Då vart ju den ena en energiinjektion och den andra vart någon som drog lite energi i gruppen. Då vart det ju på totalen ingen skillnad. Mm. Då hade vi ju samma som vi var innan. Så att det, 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 ja, det är så jag ser det, om jag hade fått vara sportchef, vilket jag förmodligen kanske aldrig kommer få vara, men det... Ja, det är mina egna erfarenheter som säger det. Här i soffan så får du vara, då får ja. du breda ut tankarna. Ja, och sen har man ju någon sådär som man liksom, äh, ja. Ett namn, eh, du, jag kan säga namnet. Ja, gör det. Du inte. Nej, men man sitter ju här och kollar lite, lite prospekt och sen ett namn som dök upp och alltså det, det, det var ju var i värvning av Josh Hosang DJ! Var, ja. eh, han, gjorde, han gjorde ju bara, han gjorde fem matcher i Örebro Vi tweetade honom och han gjorde fyra matcher här men Men ändå satt ett avtryck ja, det är helt i, sjukt. hos mig i alla fall eh, så att Jag trodde han gjorde här femton mm. matcher Nej fyra precis, <laughs> han var ju bänkaren han gjorde, hängde två Han gjorde något viktigt mål kommer jag ihåg Växjö borta, ja. hängde han ja. i krysset så det var helt sjukt alltså. ja. Ja. ja, men vad, vad, vad har du vad att säga om honom? Jag vet att han var lite av en karaktär det är därför jag frågar Ja men om man bara skulle ta det absolut snabbaste kring mm. tjänster. Han verkligen tog ju inget från gruppen. Han var ju en rolig individ. Mm. Eh, sen så tror jag inte han vet själv att han var där eh, utan det var... Han kom i, i samma kläder, samma skor, han tränade i samma grejer, han hade aldrig strumpor på sig i han var väldigt laid back, han hade inget bankkort utan han hade bara Foodora-krediter när han käkade, eh, För bankkortet visste han inte vart det var, han... Eh, Käkade alltid riskakor med jordnötssmör. Han hade egenbeställt jordnötssmör från sin mamma som hade fastnat i Örebro när han var där som han var tvungen att hitta och få till Linköping. Eh, men liksom otrolig karaktär. Inget ont i människan, men, men eh, han, han var bara liksom uppe i det blå. Eh, så han varken tog eller bidrog. Eh, och jag kommer ihåg att vi satt någon match uppe i Gävle och han skulle skulle spela och han var så jävla frånvarande på värmningen så de bänkade mellan värmningen och matchen, tog bort han från line-upen liksom för att de visste inte om, om han var redo för att spela. Mm. Sen gjorde han något sjukt, att sjukt, blev bort två gubbar, satte den i krysset i en match men man såg ingenting i övrigt ifrån honom. Ja, det, alltså det, det är ju, ja det är kul. Och som sagt, bli bänkad på en värvning, det, det är nog inte alla som har blivit men, men han måste ju ha någon otrolig talang, tänker jag. För ja, alltså man har den här inställningen, ändå komma så långt i sin hockeykarriär, eller? Ja, ja, så han knackade ju på dörren till Islanders sen när han var ung och var ju talang och... Ja, gick alltså, i första rundan. Ja. ja, så Men mm. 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 jag tror det har följt honom liksom, att han är den här obrydde, ganska sköna karaktären som varken ger eller tar och sen gör han sin grej vart han än är det var väl därför det vart så i Islanders i Örebro i Linköping och så hamnar han i Ryssland och helt plötsligt typ producera men jag tror det var för att ingen förstod han så att han kunde bara göra sin grej där borta liksom Ja nej men det, som sagt jag kollade ju lite, lite prospect där och fastnade i hans karriär efter LOC då så, så fick han ju ett kontrakt i Toronto Alltså till NHL-klubben. Tog inte plats där men hamnade ändå i, i, i farmalaget, Marlies. Gjorde 075 poäng per match ungefär liksom, och fick spela OS för Kanada. Mm. Så han gjorde ju riktigt bra säsongen efter. Eh, signade KL då. En match, skadade första matchen, missade hela grundserien, kom in i slutspelet. Mm. Meddelar eh, att han går i pension. Släppte någon musikplatta. Just det, det <laughs> kommer... Eh, nu! Läste jag att han har återuppstått, eh, återuppstått som att han har gått bort ah, men ah. Hockeykarriären har återuppstått i ECHL Florida Everblades oh. Och eh, går steket där i alla fall med över en Hänger lite på beachen, <laughs> spelar lite hockey Det är det, det träningscykeln tar mig till, Everblades ja, ja, det det är dör. Det går, Florida Everblades går ju som, alltså det känns som att det är väldigt synkat med där du berättar om. Det passar någon bra där i alla fall. Ja, så det är kul då att ja. det, den, det är en solskinshistoria här till slut. Han landade till slut ja. ja. Och sen än en gång, den killen hade inte ett ont eh, i sig alltså. Han mm. var så trevlig och liksom, det var inte det, det var bara att han var uppe i det blå. Men han var jag, jag, jag tror inte han har gjort en fluga för när i hela sitt liv, utan bara otroligt eh, udda bara. Men det är vi väl allihop, tänker jag i grund och botten. Så är det. krediter alltså? Ja, Foodora-krediter. Ja. Inga kreditkort. Ja. Nej, så det, men det har funkar. Ja, ja. Ja. Det roliga också var att han typ, vi säger tre veckor efter säsongen, då har ju alla åkt hem liksom. Alla importer och alla som inte bor i Linköping. Då möter jag honom på Stora Torget, då bor han kvar i Linköping. Då är det inte, ingen som visste att han ens var kvar i Linköping liksom. Tre veckor efter säsongen var slut, då möter jag honom på Stora Torget och hälsar på honom och snackar liksom. Och har du inte hört av Nej men jag hänger lite med mina andra polare här på universitetet. Ja, Han trivdes jättebra i Linköping så, så att han har nog inget ont att säga om det. Och han hyllar ju tränarna i efterhand och sådär. så, där, så att Man har bara lite olika syn ibland på, på vad bidragsfaktorn är i det man ska göra. Ja. Vi kommer ihåg honom för jordnötssmöret och ja. den där struten i krysset. Ja det Vi ja, hade ökat budget på jordnötssmör det här året hade vi. Ska vi styra en Hosang-tröja hissa bakom kanske? Ja men om vi kan hitta en, vi får se. Ja. Florida Everblades. Ja där har vi Ja vi får in och rota i de lägre ligorna i USA Så vi ja. kan hitta för tröjshoppar. Exakt. Vi lämnar värvningar och blickar lite framåt mot det som kommer skall. Vi spelar in det här på tisdag mm. och på torsdag så, så kör vi igång igen med full omgång. Och jag tänker att vi, ja, men vi kan snacka lite matcher, typ. Örebro-Rögle ska mötas och då är det ju Björninen som vi ska prata lite. Avstängd efter en väldigt sen och ful tackling, kom vi fram till ja. i huvudet på Dalén. Avstängd fyra matcher, samtidigt kommer det fram att han är klar för Schweiz nästa säsong. Kan det börja gro lite? Ja, men jag, ser jag ser ju Örebro. lite framför mig här att om har blivit lite bortskämda nu Det har gått lite bra Börjar det tugga lite emot nu Han har liksom handlat på sig av här Kommer tillbaka Det går inte lika bra som innan Han är klar för Schweiz Jag ser ändå liksom en ett narrativ där när det börjar bli lite press på honom. Ja men Vet det är det inte? jag ser också ja. alltså för, för georna, Det är svårt att det ska gå bättre för Örebro. Ja, alltså, alltså, säga vad man vill om dem, de har gjort det jäkligt bra eh, Men det känns som att de har ju levererat på topparna i sin förmåga. Mm. Och det, det, under en säsong kommer det ju lite dalar och ja. Det vore ju dålig, dålig tajming om ja, det skulle börja ja. gå, ja precis. Ja, ja, ja. Ja. Ja, jag har nästan sett dem på andra bänken här på andra sidan känner jag. jag, jag Eh, andra spelare hade jag varit mer orolig över. Jag tycker att Björn är, är bra på teka, han spelar på ungefär samma sätt. Jag tycker inte att han är en topp-topp-spelare i den här Nej. ligan. Eh, jag tror inte han kommer vara ha i Schweiz, jag tror de har tagit dit honom av en anledning. De värvar tidigt generellt, det vet alla om. Eh, har de värvar Örebro... tidigt och har svårt att hålla tyst om det. Ja, har Örebro överpresterat lite grann, ja det tror ju vi, att de inte kommer kunna hålla det här tempot hela vägen ut. Och Björnen kommer kanske se lite sämre ut om laget börjar förlora, vilket alla gör, alla som är på isen. Mm. Då kan det börja gnys lite grann. Och det är inte till fördel för honom och laget. Men i övrigt så tror jag att han kommer spela på samma sätt som han gör. Han han skulle se likadan ut i division 3. Ja, men jag mm. säga det, han är ju inte den där flashiga spelaren som kan se lite för skön ut utan han gnuggar ju på. Så det ja. ligger ju i det positiva för honom. Men det kan bli en negativ grej, Ja, ja exakt. Ja absolut. Äh, nu, det var ju det enda vi pratade om inför säsongen, alla negativa grejer kring Örebro. Där har de ju lyckats liksom städa ja. undan och fokusera på hocken och göra det där är bra så äh, de borde kunna städa undan det här med även om det skulle börja gå lite emot. Ja men så men, är det ju. Men det är tufft att börja återstarten utan honom såklart. För det har ju varit deras äh, toppcenter i, i den där linjen som har gjort det bra med Karlkvist Ja, men det är bra att du kommer in på det här, för det var min nästa fråga där. Vi spekulerade ju lite när Kossila eh, vart officiellt klar, om man skulle liksom breaka den här och stoppa alla, eh, alla toppspelare i samma kedja och sätta Kossila som center istället för Björnen, När de Kossila skulle få driva en egen kedja i andra kedjan eh, Nu har man ju Björnen borta, hur tror ni att man resonerar då? Den är ju svår alltså de, Om vi sätter det här scenariot då, att man tanken att ha Kossila i en egen kedja, vill man ändå passa ja. på att testa då nu bara för att björnen är där borta eller tar man upp en annan ersättare? Alltså jag som, ja, som tränare vill att försöka spela ihop Kossila med Leino och någon mer där i den andra femma och sen putta in någon och testa någon annan kille som ersättare för björnen än så länge. Eh, om man ändå har tänkt dem tillsammans. Men eh, det är klart, någon av de här matcherna kan man väl testa och se. Vad säger du, Jonas? Ja, men jag tänker väl att det är ett bra läge att testa Kossila i, i, i toppkedjan där uppe och se vad han kan göra med Karlqvist och ge dem några matcher och se vad de gör över 60 minuter och inte bara göra det till ett småprov. Liksom. Ja. Samtidigt så tror jag, som Timman säger, att man kan nästan lika gärna sätta vem som helst där över några matcher, att det gör ingen större skillnad. Men jag tror man kommer kanske testa Kossila lite mer med Karlqvist och våga utmana lite grann och se, för det kan ju komma långt långtidsskador med, så det är ett bra test för dem att se vad de kan, de testar nog ett par olika varianter skulle jag säga. Man hade nog varit jävligt sugen som tränare i alla fall att testa den kombinationen och se om det flyger. Ja men lite så, Karlqvist skulle jag säga, van har ha bättre centrar offensivt än vad Björninen är. Där. Så jag tror man testar lite grann här och ser vad man mm. kan få ut av det, och de har ju inte producerat mängder med mål. Så att, eh, som, som lag, så de kanske testar lite så här, få, få lite självförtroende på någon annan, Testa någon med Karlqvist och Kossila är ju, han måste ju få ett självförtroende. Vem bättre att spela med än Karlqvist tänker jag? Ah, det är inte lika sexigt att kasta in Ludde Larsson som center där kanske. Nej, och han gör väl det bra där han är liksom. Ja. Så jag ser mer vinning av Testa Kossila. Men, men ja. vi är ju inte tränare du och jag, så vi Nej. får väl ha varsin åsikt och se vem som vinner av oss. Ja, ja det brukar vara jag. Ja, exakt. Ja. <laughs> <Ödmjuk>. <laughs> ja, men Ska jag slänga in då när han sitter där och så vi ska blåsa upp hans vattenskalle ännu mer? Nej. Ja. Jo. Ja, eh, ni två i soffan här, ni kör ju lite eh, SOL fantasy, oh. och eh, det är ju någon som eh, är nere på tvåsiffrigt i Sverige. Ah. Alltså du är ju, eh. var det 94? 97 97, 97 i Sverige alltså. Ja. Ah, det, så, det är imponerande måste jag ändå säga. Du har suttit och sagt att tidigare på podden, här, men jag blir inte sportchef, och så nej. Så här. Vär, kanske ska, ska du tänka om? Ja, men jag tänkte först går det att blåsa upp den där vattenskallen mer? Men det gör det faktiskt. Det är, ja, men vi går som Vänta tåget. bara till nästa avsnitt när vi ska ta hål på den. <laughs> ja, nej men jag har inte nej. hört någonting från SHL att de vill värva in mig som analys, an, an, analytiker till, till, till SHL. Men, men mitt lag går bra, vi har hittat en, en god sinnesstämning, en, en, bra, en bra grupp Uh, jag har uh, väldigt bra toppkedja, fokuserar på toppkedjan, lagt degen där. Uh, har, vem har du kaptenspindeln på, Kapten på allt som oftast? Ja, har men, uh, Go to guy. Sten Framme har ju varit, varit mycket kaptensbindel. Kapten uh, och och där vi, ja. innan vi går vidare ska vi bara säga att Timman också spelar och en bit bakom mig. Ja, ja, ja. Uh, så, men men uh, Sten hårt, uh, Melodin, en bra kombo. Hade in Filip uh, Berglund uh, back. Tillsammans med Pudas har ja, ju levererat ganska fint och så har mm. jag liksom klonkat något här när de har gjort poäng så har jag så här chansa på någon kapten liksom. Eh, och sådär då. Så att jag, ja, men jag har fått ihop det bra. Jag har haft lite målvaktsstrul men bytt nu. Eh, rot inne i laget och jag känner att han är den här äldre killen som hittar lugnet i min grupp. Så jag jobbar mycket på magkänsla och inte så mycket statistik. Eh, ja men det här. hörde vi i förra avsnittet där när vi hade Simon Brännström som gäst. Ja men vi, precis. Vi jag tror du, jobbar. Ja, ja. men ni skulle ju starta någonting tillsammans där. Det kan bli, den kolaben kan ju bli riktigt jävla bra då med din magkänsla och hans statistik. Ja men jag tänker det och det vore jättekul om SOL hörde av sig nu när de vet att Tugga Puck har det en kille i topp 100. Ja, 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 och vi pratar ju ja. flera tusen, det var ju många tusen. 25, ja, men så jag gick för, Förra gången gick jag från 2000 plats till typ 400 plats eller någonting så, så det är ju väldigt många med. Ja och sen tänker jag så här, om man bara ska få ge alla där hemma ett tips framöver, använd era kort nu under hösten här för att de som ligger här, rätt vad det är så orkar man inte fixa sina lag och då faller man ändå som stenar Så håll er liksom uppdaterade Nu, nu kollar Timman på dig frågande, ja, ja. inte orka fixa sina lag Jag har använt för Lägger inte alla 4-5 ja, timmar man, i veckan på det? Är man, man den. i toppen här nu och blir topplag ja. då kan man liksom, då är alla rädda för en Då kan man göra vad man vill sen så ett ja, tips till Timman alltså. om du vill liksom, använda ja. korten här Jag har använt juniorkortet ja. och eh, forwardskortet Okej, så, så att jag ja. har lite kort kvar där men, men det skulle jag säga ja. hemma. Använd era kort ni som spelar SL Fantasy. Ja. Nu tänker jag ja, nu, nu bryter jag in här, nu, nu får det räcka med... med ja här. men jag gillar tugget ändå, men vi kan ju fråga er tittare vem ni tror slutar överst här i slutändan. Eh, killen i bakvattnet eller vattenskallen här? <laughs> Är det ens en fråga? Du ringde mig och frågade om vi skulle spela ihop på mitt lag. <laughs> men absolut, det, vi, vi, vi har ni en vi, en så... vi får se om det blir ja. en uppföljning på det här, vi får, vi får se hur det går ja. Men jag tänker, eh, vi har Matcher. Ja. och jag tänkte vi skulle hoppa in på, på Leksand-Frölunda här, mm. och där hade jag en liten fråga. Eh, Frölunda har ju haft sju spelare borta på, på olika landslagsuppehåll. Eh, ja. Jag gissar, vi kommer ju prata med igen sen och se vad han säger, men, men att man inte kommer tillbaka mer utvilad än innan eller? Jag tror, det är ganska hårt. Jag tror till och med att de har haft fler, för Edström har ju spelat juniorlandskamper också så man har varit 8-9 borta liksom. Ja. Helt sjukt. Ja, sen är det, <laughs> ja, det vad säger du Jonas, du som har varit på de här landslagsuppehållen, vad... ja, Det går inte att jämföra en junior framförallt med kanske en 33-årig gubbe som åker iväg med landslaget heller. Det är lite nej. olika ingångsvärden och speltid och så vidare men, men eh, både ja och nej. Det är många som är rätt slitna, det tagit på och drar igång försäsong och, och, och säsongen. Du spelar kanske ofta en match i Tjeckien, samlas i Sverige, flyger ner dit, direkt efter matchen, mitt i natten, upp till Finland, ska du göra ordning där? Det tar ganska mycket energi. Jag vet att när jag var med så vet jag att Claes någon gång, när jag hade Claes Östman förr i tiden, sa att jag aldrig gjorde aldrig några av mina bättre matcher när jag kom tillbaks. Så han var på mig och med en del när vi var iväg att fokusera extra mycket nu för att det tenderar till att vara sämre när ni kommer tillbaka. Det kan vara en grej som var på oss, men du kommer inte tillbaka med mer energi. Däremot kan du komma tillbaka med lite mer självförtroende och våga göra ännu lite mer saker för att du känner att du är en duktig spelare. Men energimässigt så tror jag att du drar mer nytta, framförallt när du är säg, 30 plus, att inte åka på alla de här utan ibland vara hemma och kurera kroppen. Nu blir det ju lite annorlunda upplägg här med att nu var det bara SHL-spelare, nästa som är i Schweiz kommer man i princip i alla fall bara gå med Schweiz-spelare och sådär. Men Timman, när du hör det här då, att man gör lite sämre matcher och så här, börjar du kliva in, in på Leksands-sidan? Läksans. Vi får bevaka ja. oddset ja, fram att det var ganska jämna odds så det kanske ja. är Leksands-sidan in på. Men det var ju... Men du, du, det är ju det. För du, mm. du kanske reser hela dagen igår, kommer ja. hem idag, tränar en gång, och så ska du kanske säga att du är i Linköping då och ska möta Leksand borta. Nu gör de inte det nu. De ska också sätta in en buss på onsdag. Ja, men upp. det är ju Frölundas scenario nu liksom. Ja, de ska upp, de ja, då ska ska upp till Leksand. Ja, ja, men då... är ja, det är då inte världens Men hur ser på Nej. hemmaplan, tänker jag där? Alltså om man har... Timman, så, jag sa sju här, men Timman kryddar på till kanske till och med nio spelare. Det är ju nästan halva, halva laget borta. Hur ser, hur ser träningarna ut på hemmaplan? Blir det liksom... Kan man träna på samma sätt med decimerad trupp? Blir det samma kvalitet på träningarna? Ja, men både och. Det beror ju helt på hur många som är borta, hur mycket skador alltså hur truppen ser ut. Vissa av dem där, framförallt senare i säsongen, där kan det kan ju vara att bara att kurera trupperna och kanske inte fokusera jättemycket på hur hårt du tränar. Mm. Som det är nu så tror jag att man har kört på. Det har varit intensivt, kampövningar, man har åkt lite skriskor. man har passat på att köra gympassen hårdare. Så att du är riktigt trött i benen när du går ut på isen. För att det är viktigt att bygga kroppen, Du ska inte bryta ner den än. Så att man tränar generellt väldigt hårt fast i mindre grupper. Man tar bort spelmoment, man går in på kanske mer kamp, 3 mot 3, två mot 2. gör lite andra typer av träningar och sen så plockar man ju upp lite juniorer som får vara med och känna på det, får chansen att delta de vill ju ofta visa upp sig så det brukar bli bra tempo på de där träningarna. Sen är jag ju väldigt intresserad av att se Jokinen-effekten här, han som tog åtta dagar ledigt med sitt lag och inte tränade alls ihop. Rekommenderade de att ta en resa till solen? Det gillar man ju ändå. Ja, så att det ska bli lite Faktiskt... kul för det är ju väldigt okaraktäristiskt mot det jag precis berättade. Mm. Så om det här slår väl ut då är han ju helgonförklarad av sätta, alla han spelare kan ju sätta trender här där är... <här> och, och slår det inte väl ut så, så vet man väl inte, då kanske han gör en Robban Olsson liksom. Det har man ingen aning om. Men, men, det, här, men det här är ju ett statement som är... Ja. Så, men man kan säga så här, spelarna håller tummarna för att det kan gå, att det går skapligt för att Timrå till starten här nu. Så alltså att... det finns 14 lag som <här> hoppas att, att, att Timrå vinner tre raka. Ja, bara de inte slår oss. <här> ja, men det alltså, är helt ärligt, varenda ja, spelare förstår. i SHL ja. sitter bara hopp timmer och går som tåget så att alla andra liksom snappar upp att vi måste ha en balans mellan för det är inte bara den fysiska tröttheten den mentala tröttheten att orka med så alltså, jag Som hobbypsykolog så känns det ju klockrent alltså just i den här pressande tillvaron och få det här lilla andningsutrymmet på ett par dagar och liksom ja jag tror det är kanon. Ja. Jag tror ju att alla Yes, de tjänar ju hur mycket pengar som helst Bobby! Men, men ska bara men, göra sitt det jobb! Det är första gången vi som ändå tre liksom Linköpingsbor håller ja. på ett annat lag i torsdagsomgången liksom. Det har ju aldrig hänt tid att man har suttit och hejat på Timrå. Förutom nu när vi har det här specialspelet, då ska man göra fyra-fem mål där. Ja, ja men så, så håller vi ju på Timrå. På timrå. <laughs> <laughs> Eller vi hejar på alla spelare det är så att de ska få som de vill. Det är det vi hejar ja, ja, exakt. Där vi, vi håller på. Dem. Bättre förhållanden. Ja. Eh, jag tänker att eh, vi eh, klipper det här och eh, så är vi tillbaka med en som har, har varit iväg med Tre Kronor. Då har vi bytt ut eh, timman och eh, uppgraderat till en gäst i soffan Nyss hemkommen från Karjala Cup med Tre Kronor hälsar vi SHLs skytteliga ledare i boxplay Kristoffer ja. Ehn, ja. varmt välkommen till Tugga ja, tack, tack Vi hade lite bättre hur många sekunder jag skulle våga ta paus innan du ja. reagerar ja, Kommer han reagera själv ja. eller ja. inte? Men, men det, det är ja. inte så dåligt Nej, nej, det har börjat bra i, i boxplay där har det gjort alltså. det, det krävs ju inte lika mycket för att vinna den då heller. Eller ja, det nej. krävs mycket jobb men inte lika många i antal liksom. Nej, exakt. Och det värsta av allt är att det kan nog fasen vart två, tre till om man var lite effektiv också. Det har, vi har haft en del chanser här i början så att, ja. Ett var ju riktigt, riktigt snyggt, den passningen av Johan Jonsson va? Som, ja. som gör bort tre gubbar och ja, så bara in mellan benen. Så. Ja. Eh, vi har en första fråga här, när vi börjar göra, när vi har en gäst här så det första man gör är att ta upp Elite prospect sidan Du spelar ändå i landslaget och sådär men Det är en bild på John Nyberg på vår <laughs> Elite prospect sida <laughs> Ja, och jag fick några medel om det här typ för ett par månader sedan Jaha, okej okay. Så jag var tvungen att gå in och kolla själv och, mm. och så här. Ja, alltså Jag kan köpa någon form av mm. likhet men, det är en lite suddig bild är det ja, ja men alltså så mycket mer än så är det inte Det tycker jag inte Det är dessutom eh, olika tröjnummer som syns tror jag på bilden <laughs> Och eh, ja, jag skulle ändå säga att det är eh, Alltså vi har fått det mycket här i Linköping alltså från förra säsongen och så eh, uh, okay. Så man gick på stan och sådär John kunde gå, vet jag många gånger då kom jag och kom ut med och sa Alltså, ba, alltså det, jag blev blivit stannad tre gånger nu och de tror att det är du Ja okej, vissa likheter men ah, nu ah. känner jag ju att ah, men det då, så är det så att man så se hon liksom, men så lika är vi inte, det jag då, då, jag inte. Tycker, då tycker ah. man ju ändå att de på Elite Prospect som sysslar med hockey borde ha lite bättre koll ja, men Man tänker ändå eh, DIV 2 liksom, eller Division 1 mm. nykomling i ettan liksom alltså, De har inte alla spelare inne, jag, jag köper mm. det liksom men eh, står för en mot Jan Nyberg, den är, <laughs> den är brutalt dålig liksom. Och det är nästan så man borde mejla in och fråga vad de håller på med. Men ja. det, så det är, det är ett misstag från dem i alla fall? Det är inget så här ja. prank eller något har blivit utsatt för? Utsatt för. Men ja. Ja. någon som har varit vara rolig? Nej, ja, ja, inte vad jag vet alltså. Nej. Det... John vill uppdatera sina stats lite som skickar ja. så här. Ja, men, här ja. ja, men det är, det är jag gubben. Ja. Ja. Nej, det, det, är det får vi eftersöka. Ja. Ja. Nej, men jag tänker vi hoppar in på, på Tre Kronor då. Hur är det att i iväg och spela de här nationsturneringarna? så alltså det är sjukt roligt, det är en jäkla rolig så här typ, utmaning som spelare, man bryter av alltså, serielunken och, och vardagen i det liksom, till att komma ut och, och med, testa sig själv liksom, mot toppspelarna ute i Europa. Liksom. Så, man är uppvuxen liksom, med, med typ OS-guld typ 06, sådana grejer så är starka minnen för mig, liksom, så att bara få dra på sig Eh, Sverigetröjan och komma ut och spela den liksom. Det är otroligt mycket för en själv. Ja, ja men det förstår eh, Det känns som en ganska hektisk eh, vecka, eller vet, det blir väl kanske inte ens en hel vecka, men, men just nu med upplägget också att eh, man spelar i två olika länder ofta. Eh, när man inte har hemmaturnering så spelar man Egentligen hemma hemmamatch på hemmaplan eller så åker man och möter något som är e fall alltså. Tjeckien och sen Finland. Hinner man med någonting mer än äta, sova, hockey? Ja, alltså knappt, mm. men eh, vi, vi hade, jag tyckte ändå det var en rätt schysst resa den här gången. Alltså, jag kom ner till eh, Karlovy Vary i måndags, blir det. Eh, tränade då tisdag och onsdag, så vi hann med lite sightseeing där eh, på träningsdagarna då framförallt. Och, såhär, coolt, coolt ställe med mycket historia liksom. Eh, med den tyska, tyska delen av Tjeckien som var liksom, ja vid andra världskriget så Jag gillar ju historia så att ah, okay. det föll ja. mig i smaken Det är uh, inte alla okay. åkspelare som älskar historia <här> Nej. <här> Nej, men jag har tagit mig igenom mycket dokumentärer och sådana här grejer och så här. Vi var uppe på någon utkiksplats uppe i bergen en av dagarna där hann vi, hann vi med, jag och ett par spelare till där så att det gäller att göra så mycket man kan av tiden liksom för ja, att ja, få lite energi och se något annat. Ja men skönt att samlas där nere då så man slapp typ en samling i Ängelholm innan man skulle flyga ner till Tjeckien så ja. känns som att det är utvecklingspotential i landslaget som är verkligen ja. att spelarna får det gött med liksom för ja. att det är, ju, det är ju några dagar man är iväg så, så man vill ändå att det ska vara trevligt också och inte ha dubbla pass i Sverige när man åker ner och spelar samma dag liksom. Ja exakt, det, det, det gäller ju också så här att lära känna killarna på Sätt, liksom, det är väl enklare, man reser lite, man hamnar bredvid någon på planet eller du vet, så här, på vägen ner och, bara, eh, och med rumsindelningen också. Liksom, så, här, så att, eh, det, det känns som ett rätt schysst sätt att komma iväg så och ändå få umgås. Ja, du, du säger det, lärare känner de andra och sådär. Alltså, ni är ju motståndare, för nu var det bara i SHL-spelen, ni är motståndare till vardags och sen blir ni plötsligt lagkamrater där. Hur, alltså, hur är det? Jag tänker liksom man råkade dra en slashing i knävet på Henrik Tömmernas matchen innan och sen ska man helt plötsligt dela rum med den. <laughs> <laughs> Alla kanske är införstådda i gamet. Så att, ja, det, det tror jag, men det är klart att Eh, någon gång då då händer det väl att man skriker någonting till någon och så, så här tänker man fan eh, två veckor senare så sitter man där i samma omklädningsrum men jag tror ja. att eh, de flesta är bra på att glömma och släppa eh, sånt där att eh, det, det stannar på, på matchen och liknande men jag tycker det är kul att komma ut och se eh, så här eh, för ofta när man spelar mm. mot eh, lag och liknande så hinner man inte se så mycket eh, alltså, kring vissa spelare och så så jag tycker det är kul att komma ut och träna med de här man ser liksom hur många jäkligt duktiga spelare det finns liksom och man ser mer såhär det som de har att bidra med liksom och deras styrkor på ett annat sätt så jag tycker bara det är kul. Cool. Hade du någon skön roommate den här resan eller? Ja Max Friberg har jag fått dela med både i fjol en gång och i nu så att det är mycket fotboll på det rummet. Ja kan, och han <laughs> håller på rätt lag också eller på fel lag mm. eller? Fel lag, eh, Arsenal. Sånt. Ja, det kan jag ändå godkänna ja, går, som fel. Ja. Vi går lite i clinch där, men äh, ja, man, äh, i de här tiderna så jag njöt jag lite av att inte det till dem där äh, i smyg. Då. Ja, nej, men för det är ju inte alla som vet att du är ja. en die hard United-supporter. Det är ju det är nästan lite läskigt ja. när du kom till Linköping och vi börjar... Äh, Få lära känna dig. Man hade ju ingen aning om att fotboll nästan betydde mer än hockey för dig <laughs> emellanåt. Ja, men det är ett jäkla bra sätt att switcha av tycker jag från det man håller på med annars. Men det har varit ja, tuffa tider än. Ja, men lediga lördagar är ju heliga liksom, <laughs> när typ så. tipset. Ja, ja, ja nej, men det, det är något som har funnits med länge. Det, började, det var faktiskt med Friberg från när vi började med det typ det kan varit? Typ 2017 eller någonting Så det var det första och sen så har det fortsatt nu med Marcus Jung Men det är lite enklare för vi håller ju på samma lag det Så mer, att, ja. det, vi är mer eniga i vilket håll vi vill gå åt Så att ja, ja Jag förstår, jag förstår Ja men jag tänkte, jag hade, jag hade faktiskt det här med som, som en liten sidofråga där ifall Löser ja. det sig för United nu med en ny tränare tror du? Alltså jag är, Gillar du upp Jag får mycket skit i laget för att jag är ju den mest positiva Oh, United-supporten som finns tror jag. Ah, okay. Så att jag har ju mm. suttit i den här Erik-båten och <laughs> bara trott att den här veckan vänder det, den här veckan vänder det. Men <laughs> <laughs> Men eh, även jag har väl fått krypa till korset nu då Jag hoppas, eh, eller det känns positivt och spännande ja. Så jag hoppas att man ser lite drastiska ändringar nu och så Då tror jag det finns mycket Så det händer ingenting med det du är positiv rakt igenom bara? Positiv, positiv rakt innan, igenom. positiv efter ja, men ja, det, ja, det, det är underbar. bra så här. det funkar med Jung du vet För att där, då kan han vara lite gubbgrinig och gå runt och, ja. och mumla för sig själv och sådär ja, så, så, han så, han så, ja han är tydlig med sitt missnöje <här> mot United emellanåt Ja underbart Ja men jag tänker vi hoppar tillbaka till landslaget där som sagt nere och du är där till söndagen, det är väldigt kort tid och sådär. Eh, hinner man sätta, för jag som inte har spelat hockey så, men hinner man liksom sätta spelidé, spelsystem, hinner liksom Halam sätta någon prägel på det hela? Alltså förstå vad jag menar, hinner man få ihop det? Ja, alltså det var väl det som vi hade lite, lite mer strul med den här gången tycker jag än tidigare. Jag, jag vet att jag var ju ny in förra året men jag tyckte ändå att det var ett tydligt sätt att spela på och lätt att ta åt sig och så här han är duktig samme och liksom jobba in alltså, i grova drag och sen så får man ta det därifrån liksom, så är det så här små detaljer som vrider och vänder under matcherna så tycker jag att han är bra på att liksom, så här, förklara, benen ner det och liksom, så här, så att man får en tydlig bild av vad man ska göra men det var, jag, menar, jag är fortfarande ganska färsk i de här sammanhangen och det var många nya nu till turneringen. Så att jag kände väl att jämfört med tidigare när man var med så kanske det är att sitta ihop, alltså riktigt bra över 60 minuter hade vi strul med. Det var liksom så här, ofta en bra period eller mm. så här någon mindre bra period och så avslutas starkt i någon match. Att, jag tyckte mer att Alltså för oss som lag det så hade vi svårt att göra en så här jämn prestation över 60 minuter. Det var det. Var det. Men det är ju det, det som är utmaningen när man samlar så kort. Ja, jag förstår. Ja men det, det är väl egentligen lite de här turneringarna är till för. Säg vad man vill, alltså, de är viktiga för förbundet vad man har förstått, för intäktskällor och sådär. Men ur ett perspektiv så känns det lite som en, en long camp fram till VM. Mm. Men för spelarna är det ju otroligt eh, mm. liksom kul att få dra på sig dressen ja. och många gör det första gången och, och så. Så att det är lite synd att eh, ibland supporterperspektivet inte är lika stort som för mm. spelarna. Som Många kanske inte får spela VM och så heller utan det är det största man gör och deltar i de här turneringarna. Så att, eh, jag tycker det är lite synd, jag tycker nästan, jag har ju inte alla tv-kanaler, är för snål, tydligen en över. Mm. Så alltså jag kan ju inte se alla matcher om jag inte är hemma hos farsan liksom. Så att, eh, jag tycker det är lite synd. Ja. Ja. men... Eh, eh... Förra året så var du nära VM. Det har varit 11 matcher de här förskolorna och rakt där bland de sista gallringarna. Eh, hur är känslan här för inför året? Det känns som det är ännu tuffare med det hemma-VM, det, eh, det är OS eh, coming up så många av NHL-spelarna. Vad, vad är känslan där inför? Eh, ja, alltså, det har man inte funderat så mycket på eh, längre fram. Sådär, eh, inte gjort, men det var ju så i fjol, där man kände när det började trilla in lite namn, liksom att det är få platser kvar nu. Men mm. det, som är, det som är skönt är att de gångerna man, man har varit med så fått en tydlig roll av Sam. Och så här. Man blir ju bekväm då och spelar till sina egna styrkor liksom när man får, när man får en roll som verkligen man känner att den här är klippt och skuren för mig liksom. så att eh, egentligen så det är ju det man det hade varit en dröm och någon gång i karriären få spela ett VM och det är ju i de här turneringarna liksom, varför man kommer dit och vill vara med och så det är ju för att sätta sig själv i den där chansen att någon gång liksom få eh, ja, men att eh, saker går rätt och står rätt till för en själv liksom, att eh, man får möjlighet att vara med och bidra och ja, spela ett hockey-VM liksom jag tycker det är imponerande att Sam tar ut spelare efter sina styrkor. Jag har ju varit med lite tidigare, eller många år sedan, men om man tittar lite grann utifrån på när det var Garpenlöv, det kändes som att ofta tog man ut de 20 bästa spelarna ut efter vad man tycker. Sam tycker jag, att han tar ut 20 bästa spelarna för att ha en chans att ha ett vinnande lag och det tycker jag är lite coolt. Och jag kände med de få gånger jag var med, 25-talet, så... så man fick ju typ spela boxplay men liksom. jag var ingen boxplayback. Så, så det var coolt ändå och det måste kännas häftigt att liksom ha en stor chans att spela sin egen roll. Så, så vi hejar ju på dig som fan. Ja, ja. ja nej men vi, vi satt faktiskt och snackade lite om det och känns som att äh, även om det som jag sa där med, med många NHL-spelare som kommer komma så känns det ändå som att äh, rollen du har är väl någonstans där det kommer kanske bli ett par SHL-spelare och just då med, med den här rollspelaren, lägenhet i hierarkin, boxplay, alltså fjärde line, jobbig och möta att möta ja det finns ju ändå några platser där som kommer kunna nypas ändå. Du och då, det är en dröm där. <laughs> ja, ju är din drömkedja fjärde kedjan Ja men vi, så, vi, det. Så, vi så, I sa VM. det till Jonas sen. Ja, ja men Max Friberg, du och Linus Johan. Johansson, ja. En jobbig kedja att möta fjärde och spela mot kanske bra Liner från ja. motståndare och sådär. Så. Ja, du är uttagen i mm. vårat VM. Ja. <laughs> <laughs> ja, men sen satt vi och kollade med lite NHL också, så här. det alltså, man har ju hur många av de här stjärnorna som är klara med dem. Det är inte dem du konkurrerar med. Eh, sådär men ja, inför VM då förra året du liksom, gick du upp på morgonen, slog upp och kollade och NHL-resultat och att det var vissa lag du ville det skulle gå bättre för att... Eller så långt kanske man inte tänker eller? Ja, men, lite så blir det ju, att man ja. håller ju håller koll liksom och så vet mm. man såhär bara, men, ja, men då åkte de ut och visste man att det fanns de, de här spelarna liksom som kanske skulle kunna komma eller inte liksom såhär men det gäller ju också att stanna Alltså för en själv så tror jag det gäller mycket att stanna i nuet liksom och Vi hade den här Alltså vi spelade ju samtidigt som det här skedde i Var det check Hockey Games där på slutet precis? Mm. Så då var det ju liksom att man ville ju också så här, Spela så bra som möjligt i de här matcherna och liksom bidra på det sättet man kunde För att sätta sig själv i att ifall Ifall att man liksom var där då fanns, fanns tillgänglig och, äh, ja men det är ju en bra erfarenhet att ha också framöver tror jag Det tror jag um. Nu tillbaka i vardagen, match mot Brynäs på torsdag. Oh. Nu har du ju haft en vecka med Erik Källgren, vart, vart hänger man dit den på honom? <laughs> ja, då är det det. jag tror det gäller att få in alltså, mycket folk framför. Det är, man ser det, det är en bra målvakt, bra storlek, sådär men det är, det är så många på den här nivån liksom att får man inte in trafiken och nyper dit några returer så är det svårt att bara slå någon utan trafik eller någonting annat. Så att, äh, det, är, det är kul att man kanske kan få känna liksom på träning att, ja ah, men fan under plocken där, det hade jag någonting. <laughs> så vi får se om vi har några idéer här, om det blir något läge. Fri läge, ja. då äh, blir det alltså inte gubbhörnet den här gången. Utan, nej. Ja, nej men, ja men då håller vi utkik. Vi friläge läge ja. boxplay. Ja. Ja. Eh, vi vet att du har lite bråttom iväg, eh, så vi nöjer oss med att snacka lite bara Tre Kronor här idag. Eh, men innan vi släpper iväg dig, så vi har ju ett liten välgörenhetsgrej. Henke Svunka kallar vi det. Eh, varje gäst får välja en SM-guldvinnare och vilket lag som går upp till SHL. Eh, så lägger vi en eh, hundring på varje och eh, det är till min och vår bortgångna kollega här så går alla pengarna till fru Berta Kamprads stiftelse. Men eh, du är ju aktiv spelare här så för att vi inte ska få någon Seb indian situation <laughs> <laughs> så har vi valt åt dig. Eh, du spelar i LHC så det blir SM-guldvinnaren och sen så har vi valt det allsvenska lag du har gjort flest matcher i. Vet du det själv? Jajamän, ja. Eh, nio fler matcher än Oskarshamn där så oh. LHC och BIK Karlskoga landar dina oh. hundralappar oh. på. Karlskoga kan brunka sig hela vägen fram här så det är bara att hålla tummarna. Oh. Ja, men de, oh. ja, det vet de man ser, ser man ut. De ser ja, sen ut. Ut. är det sjukt att den har gjort så många matcher just där men <laughs> eh, Oskarshamn är ju min oh. allsvenska klubb så du har ju oh. varit där oh. med kanske. Oh. Många och många, oh. Tre, tretton. Oh. Ja, okay, ja då så. <laughs> <laughs> så det är oh. inte jättemånga, det är mest Frölunda och Linköping. Eh, stort tack för att du stannade förbi och ville vara med. Eh, ja, tack, tack till alla er som har tittat och lyssnat. Vi finns på YouTube, Spotify och där poddar finns. Följ oss på sociala medier, Instagram och X. Där heter vi Tuggapuck. Tack för den här veckan. Hej då. Tuggapuck!